Speciell pjäs, ja. Ja. Jag gör lite reportage om, jag har sett den här några gånger, så håller jag på att göra en... Har ni någonting ni vill berätta? Jag gör som en liten sån här reaktionsgrej då, som jag anslutning till den här pjäsen då. Jag håller på att göra en liten egen tolkning på pjäsen, så det är kul att höra vad folk säger. Ja, vad ska man säga om det? Det var vi på väg mot allihopa, mer eller mindre utstuderat. Men man drogs inte ner och blev ledsen utan det... Jo, lite Nej, det vet jag inte riktigt. Jag tyckte man mera såg det som en prestation från verkligheten. Vad tyckte ni, en sak som jag har funderat på, jag sett några gånger nu, jag sett den här när han står och lyssnar i olika väggar. Den här mannen som dog över jackan över huvudet. Ja, han stod och lyssnade på olika vinklar, olika delar av rummet. Det blev inte riktigt vad han höll på med där. Nej. Han stod ju böjd liksom sådär. Ja. Och snart så var han var otull, tänkte jag. Samma situation. Och jag blev så nyfiken på de här ljuden, var de kom ifrån. Ett tag tänkte jag att han lyssnade på några... Att han tänker på någon... Alltså det är någonting jag tänker på. Det kanske för någon ren brukar beröra förintelsen, att det är någonting med barn, och sen kom det en tysk liten visa liksom, på ett. Det är nästan så att jag blir så att jag vill alltså antingen är det meningen att man bara ska tänka själv, det handlar inte om att veta svaret. Ibland kan jag bli då så att jag vill det, veta svaret, och då är det en hemlighet, så då kommer de ju tiga som muren. Jag tänkte jag ska fråga ljudtekniken nästan, för att det är så, jag blir så nyfiken att för det kan säga någonting om någonting som jag kan vara värt att veta. Ingen annan. Vad sa du? Den där kvinnan. Ja. Hon hörde ju musik två gånger. Ja, hon hörde musik. Lyssnade. Ja, det gjorde hon ju. Ingen annan. Nej, det gick inte att höra. Nej. Men just det här som gick att höra, och så sitter man där och undrar, vad är det för röster? Vad är de plockade ifrån? Att man får den här nyfikenheten då. Ja. Så. Alltså, jag tror bara det att det där var bara ett sätt att visa hur de är inne i sitt sinne. Ja, de hör, det bara spökar totalt. Det spökar i deras, ingen annan hör utom de själva, och så får vi också vara med och lyssna. Nej, jag vill mer inne på att om man fick veta ljudkällan, då kunde det i sig bli ge ett nytt dimension till hela kunskapen om. Förstår du? Ja, man kan alltid fråga. Eller hur? Eller hur? Det är nog ganska bra sant. Ja, det tror jag, va. Ja. Han har varit lite sådär dämpat på intervjuer. Han har varit, jag hört att han har dragit sig inåt lite sådär. Och det är lite spännande också om det är så, för att pjäsen antyder också att han har dragit in sin mussla. Och nu jävlar får ni se, det här har jag att säga. För att han började med det beteendet efter med Alexander-pjäsen. För då insåg han att allt blev så invecklat. Alltså jag tror att man som konstnär också blir väldigt missförstådd. Och förstår du liksom... Ja, det är sånt han försökte verkligen att liksom förklara hur allting skulle vara rätt där i den tiden. Jag tror det där är ingenting som är rätt. Nej. Det är alltid tolkning, alltså konst och till och med ett vanligt jobb. Alltså jag tycker mycket den här pjäsen är så sant. Alltså det är mycket den här pjäsen som är väldigt sant. Och har du sett den här flera gånger nu? Ja, jag såg först på genrepet och sen var jag en gång och två gånger. Det här är den tredje. Faktiskt, ja. Har du ändrat uppfattning då? Nej, jag tyckte att den var lite lika. De har ändrat om de har gjort det vart efter. Ja, det är små grejer som har justerats, och när hon satt med barnet i fas, bara som ploppade upp nu, med exempel när hon sitter med barnet där, då börjar hon göra så här lite så här, hon gjorde någonting som det fanns inte för. Det är liksom det är så här som att man har förstärkt saker för att hitta det. Jag tror att hon söker ju sig själv, alltså. Så hon sitter nog och vandrar in till sin barndom där. Jag undrar om flickan liksom är knappt inte där egentligen, utan det är någon minnesgrej som händer, tror jag. Hon kastar ifrån sig minnet där på något sätt, när hon bara kastar ifrån sig barnet där. Det är mycket sånt där. Men hur ska man förstå de här som jobbade på det här äldreboendet, de här yngre tjejerna som ledde dansen, som verkade bli helt galna de också? Blir man just galen när man jobbar det på det där också, ja. Blir man sån så att man påverkar, så att ska man göra sig där bara för att de andra inte ska känna sig annorlunda, ska känna att det är naturligt? Jag vet inte. Nej. Det blir väldigt konstigt det. Nej, det... Precis. Nej, jag vet inte. Nej. Nej, men det är intressant det där, och jag tänkte också fortsätta med den här typen av frågor, för att jag tror att pjäsen är, det här var definitiva slutet på den här pjäsen då, så den spelas inte mer, men det tror jag att ja, det var ju det. Och det kändes ju lite speciellt att det var ändå så pass
Jag vet inte, det var ju en gång igår. Jag kan tänka mig att igår kan ha varit en form av slut på något sätt. För det var ju en lördagkväll och jag vet inte om det här var som en liten extra. Jag vet inte riktigt. Det här köpte vi ju för väldigt länge. Den skulle sluta 18, det vet jag. Så jag tror att den här är på... lagt. Ja. Men det är länge sedan vi köpte. Och sen är det de här, är det så här? Det är väl 18? Nej, 19. Är det okej om ni, håller den här bara? Så ska jag visa en sak som är lite för filmen. Jenny kanske inte vill vara med på filmen. Hon är lite, så hon vill inte alltid vara på involverad. Nej. Nu ska vi se. Nej, men jag håller på att läsa ett manus då och sen så det här är den här Stilla liv. Ja, det var den en av delarna. Det finns ju tre delar. Ja. För det står liksom ljus och mörker på varje sida då. Så är det C16 år med större mage ansluter sig till en kö av hungriga mörkrädda människor som står och väntar i en soppkö. Längre bak i kön står också den unga kvinnan B som B mötte på natten anlände till platsen. Den som delar ut den tunna soppan kan vara ett barn eller en mycket ung person. De får varsin zinkskål som de efteråt måste lämna tillbaka. Mörker. Så här, den scenen, den här pjäsen var som korta klipp. Jaha, och när jag ser den här så tänker jag på fotografen där som liksom tar små bildklipp. Ja, just det. Att jag ser den här, att han Norén har länge strävat efter någon form av detaljrika i sina dagböcker som han har beskrivit som 24 bilder i sekunden. Att han på något sätt registrerar allt. Alltså det kan vara tesked läggs på bordet och han noterar allt. Så alla rörelser känns så viktiga i den här pjäsen. Det var därför jag hade en plan att jag skulle gå på alla föreställningar, men jag gjorde inte så. Jag tänkte jag skulle prata med Dramat och kolla om jag kan få en special så jag får sitta och... Jag vill också göra det här detaljerade. Jag tar med mig minnen från det här in i det här. Så jag börjar känna liksom jag ser på gatan och så börjar jag nästan se som att hela när man går ut från den här föreställningen så är ju gatan också det där. Alltså många kan ju tycka säkert att några som gick innan pjäsen var slut nu. Gjorde det? Ja, det var några som gjorde det. Alltså det såg inte jag. För att jag var så fascinerad ändå av att titta på det. Jag kanske inte är bra på en hem eller så. Jo, jag vet att ni är på väg. Jag vet att ni kanske är på väg. Men jag skulle bara kort bara visa jättesnabbt här bara. För att, det kan man återkomma till. Någon av er kanske kan säga något så kan jag berätta. För att jag har varit på Dramaten och Filminstitutet och sagt att jag kanske ska göra och då får kanske göra testvisningar där jag testar olika bildgrejer kring det här världen då. För jag sitter och skriver kopiösa mängder text om det här och annat och allting. Så det är något så här Noréns, när han var på 60-talet, det gjorde han också sådana texter. Men han slutade med det skrivandet då. För det var ett slags oändligt flöde. Och nu är det som att han är där. Han är där igen. Hur gammal är han? Jag är ju 35. Nej, men Norén. Ja, han är ju dubbla. Han tror han fyllde 70 här om året. Hur gammal är jag egentligen? Jag har alltid tyckt om hans pjäser. Den här var annorlunda än vad han har gjort. Men det har varit väldigt mycket familje. Dramer, familje, just det, jag tänkte säga. Det var han alltid. Den som var här tidigare som är så, du kan alla hans pjäser va? Det var en som gick för så länge sedan här på lilla scenen. Det var också familjedrama. Ja, det är de här 80-tals... Natt och dag. Nej, med natt och dag. Höst och vinter. Höst och vinter, det såg jag här. Just det, och den har ju spelats för länge sedan, och med Örjan, tror till och med att det var Örjan Ramberg. Den är inte den som är hetast då. Just nu på scenen, om man säger det. Det har varit mycket grejer med honom nu här på Dramaten just nu. Men jag tror faktiskt att det var det. Och han är med i också Komedianter, som är en av mina favoriter faktiskt, med Lennart Hjulström, Örjan Ramberg och Gunilla Nyros. Jaha, just det. Det är någonting som går nytt. Den är nedlagd just nu va? På grund av Ramberg. Nej, men den spelas inte nu överhuvudtaget. Nej, men den finns på Öppet arkiv. Men om jag känner nu de här tiderna så skulle de till och med kunna plocka ner en sån grej, tror jag, från Öppet arkiv i sån här tider. Men det finns ju, jag går ju på KB och studerar då på biblioteket. Han sa ju KB här i pjäsen, det var lite kul. Och så KB vill inte ha mina texter. Alltså jag vet inte, det är mycket sådana här detaljer som jag tänker, vad kommer det därifrån? Är det Noréns tankar att ingen kommer vilja ha mina... Ja, det är roligt det där. Och hans dagböcker är väldigt speciella också. Det är inte alls det här att det handlar om kläder och att han bara kastar skit på folk. Det är ju inte det handlar om. Det är så mycket, det är så tusen gånger mycket mer än det. Det är egentligen minst av det. Det är minst av det, men det är det som har fått uppmärksamhet, att han klagar på andra. Han har mycket tankar. Han är som en slags kreativ, jag menar, Modison är en annan regissör i Sverige. Han gillar ju Norén, och han har beskrivit sig själv, sin hjärna, som en dator som kommer braka ihop. Och ibland tänker jag att de är lika varandra, och jag känner också igen med det där, att man har så mycket, det rör sig så mycket och man vill fånga allting. Det är som att det finns något nervsamt, man
inbrott runt hörnet sådär, att det är någon slags stor... Ja, men jag tänker att man ska vara lite försiktig. Och jag blandar ju mycket saker, men det här är i alla fall... Vänta, kan vi göra så bara som en liten kul grej för filmen? Kan hålla här. Det är lite så här rolig, ny typ av film. Jag gillar ju det här Lars Lerins, den där, för dig naken. Men så här, att man är rakt på, att man fångar nuet och är lite, tillåter sig att svänga ut lite. Ja, just det, det gör ju han. Ja, och jag försöker att tänka så också. Jag brukar ju träffa folk på gatan och göra rolig som street art. Och då tänker jag, tänk om man för ut de här pjäserna på gatan som gatuliv. För det är hela gatan är full av statister och skådisar och performers. Så jag har börjat göra sånt jättemycket nu. Och det är jätteroligt. Så här har vi till exempel då, Stilla liv. Då. Det börjar ju, det här är en av mina favoritbilder från alla de pjäser. Att hela ensemblen står så här. Ja. Och det här är ju inte riktigt det som folk förknippar med Norén. Förstår du? Om man har en bild av Norén och så kommer det här, då blir det liksom som att... Men är det den här en utav de här i trilogin? Ja, det är det. Mm. Nej, den ingår inte i trilogin, utan trilogin var den här Andante och så var det Poussier som gick i Paris. Jaha. Så att del 2 gick i Paris. Ja. Del 1 gick på Stadsteatern. Del 1 är det här, för den spelas sist, men den heter del 1. Så han har vänt på visningarna på den. Så att del 1 visas sist. Det är också lite konstigt. Det är sådana grejer som, som jag snör in på. Och som jag tycker det var felskrivet. Ja, och det var någon jag pratade med vid toalettkön förra gången och började säga det. Och då blev den helt snurrig och tyckte jag var helt knäpp för att jag sa det. Ja. Och jag sa det för jag tyckte det var så intressant att man byter ordning då. Men det där är väldigt olika. Och den här Andante har jag ju... Har ni köpt bladet förresten? Ja, det är ju fina bilder och så. Så att det... Och de här två statisterna, de byter ju också... Det är också en sån här detalj, men de byter alltså... De växlar de här små från föreställning till, för de får inte vara med samma. Nej, just det. Och om ni kollar på YouTube så intervjuar de två av de vuxna. Så att hon intervjuar hon intervjuar honom och hon intervjuar henne på YouTube. Det är också en väldigt fint. Det ger också en rolig blick om det här med barndomen som Norén också. Varför hade hon röda händer? Det var blod och i vinter... Ja, och där har vi en grej som jag kommer till. Och det är det här. Att då hade vi någonting i vintermusik där en av de här som var mest förvirrad i pjäsen, hon stod och skrek då, skrek hon inte, men hon sa, jag är 11 år och jag har blodiga händer. Aha. Och då tänkte jag på den här pjäsen, nu står en flicka med blodiga händer. Hon skrev ingenting. Hon var inte 11 år heller, men vad sa du? Varför skulle hon ha blodiga händer? Nej, det vet inte jag. Det är det som är det här lite, man får tolka det som konst då, att man får tolka. Men det var bara den här mannen som sov hela tiden. Vad sa du? Som reagerade och vinkade till henne eller tog, hade någon Ja, det var den gamla mannen på sidan som aldrig, som sa väl. Han vinkade till henne, ja. Det var det. Och det är där jag är nyfiken på att på ett sätt studera och få svaret eller själv tolka det här, att man tolkar och går flera gånger. Så jag har väl lite olika idéer om det. Vi får gå till honom direkt. Ja. Jag har en idé den här. Är du också med i Norén? Är du med i Norén? Jag har gjort scenografi. Har du det? Oj. Nej, vad roligt. Jag som du hör, jag är ganska nyfiken på den här pjäsen. Får jag växla några ord med dig? Hej, ha en jättetrevlig kväll. Ja, men håll utkik, för jag håller på med ett stort projekt om det här. Jag vill göra någon slags tolkning på den här världen. Vad kommer du att visa sig? Ja, olika ställen och sånt, och olika platser. Men jag kommer att göra mycket reklam och sånt där, så att det kommer att märkas. Jag har pratat lite med Dramaten och Filminstitutet. Ha det bra! Tack! Hej! Hej. Ja, är det okej att ställa några frågor? Nej, jag har varit väldigt så här hängiven Norén sista åren och sådär, och läst hans dagböcker i många år och gillar hans de här gamla texterna, Stupor, och tänker att allting har blivit som ett collage nu där det landar på någon slags slutpunkt. Och det har hänt någonting häftigt här nu som man kanske bygger på att man inte ska få svar utan man tolkar. Jo. Norén säger kanske inte så mycket om förklarar. Han är mycket inne i en symbolvärld. Symbolvärld, ja. Och döden som du sa. Ja. Jag förstår. Jo, det är det jag känner, att jag får, man får en, när man ser pjäsen, man läser liksom, man känner, jag har gått på den flera gånger och det är som att det blir en läsning. Många kallar det även Stilla liv för en läsning, att man tyst läste. Det är otroligt utvidgande, och här blev det som att man lät de här personerna från Stilla liv tala. Ja, just det. Det är mycket minnen i Stilla liv också. Och jag har ju varit inne på Renels och sådär, och då tycker jag ibland är det som att de samspelar ju och sådär, om man läser i dagboken. Och där är ju också lite sådär,
att man är nyfiken då på, på att jag är väldigt också en läsande person och läser den här Efterlämnat nu. Och jag kan tänka mig att det finns saker i det här där. Jag har inte läst färdigt än helt. Men att det liksom är mycket som samspelar. Men hur har det varit? Var du med på Stilla liv och Vintermusik också? Stilla liv var jag med i en liten annan roll. Jag jobbar egentligen som arbetsledare på måleriet. Jaha, okej. Okay. Och jag jobbade nära Charles Corley. Det gjorde du? Ja. Och när Charles gick bort så ville inte Larsson annan scenograf. Så då fick jag bli en slags reserv. Okej. Var det en liten, någon anspelning när en man som satt på en stol på Stilla liv under slutet? La man till någonting apropå Coralie där? Var det någonting som ändrades när han gick bort? För jag för mig att det var, eller om det bara var så att jag upplevde det, att det var någon karaktär på scenen som var lite gestaltade Coralie. Ja, det var inte för Charles. En Johan Holmbergs roll där eller någonting kanske. Men halsduken där. Charles var väldigt viktig för Lars. Ja. Nära kontakt. Ja, jag har ju sett din dagboken ganska mycket och det är en tumultartad resa som beskrivs där. Alltså att man, jag har inte läst från perm till perm och jag har väl som ambition, men jag är väldigt så här att jag blir nyfiken under resans gång, så jag är väldigt så där att jag läser också hans Cioran och sen har jag sett att Norén också mycket med honom i den här vita dagboken. Jag har inte läst dem där så mycket. Nej, den här rumänska som kallas pessimist då, som är väldigt komisk också, som har den här komiken, och det tycker jag att han speglar i det här, att det, man ser hur allting studsar mot varandra. Mm. Han nämner det här, som jag tänkte någonting med Modusson också, för att det är så här, Agnes, de pratar om apor och han, den här apokryp hos sig. Alltså jag tänker, kan det vara något samspel att han tar in saker han har varit nyfiken på, att han för in små nyanser, eller bara kanske sammanträffanden också såklart. Det man vet han, inte. Han är väldigt associativa. I regiarbetet så har han varit väldigt associativ och kan ändra saker och ting, alltså under pågående repetitioner. Men nu när pjäsen har spelats, har han helt släppt då till skådespelarna? Då är han klar liksom, så att säga, nu när den har satt igång först vid premiären alltså. Ja, han är... Då lever den sitt eget, och då lever den lite sitt eget liv. Jag var med i början då på repetitionen och första premiärföreställningen. Så. Ja. Och den har ju glidit lite, men den hade ju väldigt varit frågan hans språk. Så att lite andra rörelser på scenen och så, språket hos... Just det, för jag tänker att det är lite som en skiss, kan jag. Jag har gått på mycket på Norén sista åren och tänkt att är det många pjäser som är så här att det liksom, för jag har märkt att man ändrar lite i gester, det är lite, vet ju också att ibland om någon missar en replik att det finns en slags räddning, att man har gått lite på improvisationsteater och varit med i det, att man liksom räddar så att ingen märker, om du inte går på flera föreställningar som jag gör, att jag går på flera, då registrerar man små ändringar. Men är det vanligt i pjäser eller är det Norén speciell där? För det är ju inte han nu som gör det, nu är det de själva som lever dem lite, gör dem som han lite kanske. Ibland så går det ju överstyr. Ja, flippar, det spårar ur någonting. Så ju, det klassiska är ju när Wadner Bergman gick och såg en uppsättning i smyg. Ja. Och dagen efter så skulle den åka till New York och han stoppade allt. Ja. Ja, därför han tyckte inte att han kände igen sin regi. Jag försökte sätta iväg i tankarna lite här. Jag tänkte på min kompis. Är det lugnt, Jenny? Jenny, är det bråttom? Har vi bråttom? Nej, vad bra. Jag vill bara kolla av. Jag blev så här lite nervös av hon har bra. Nej, men vad heter det? Vad sa du? Förlåt. Vad gjorde Ingmar Bergman? Han lämnade, han blev... Nej, men han smög in på en... Han missade kroppen och den hade blivit så mycket annorlunda så att han inte ville stå för den. Okej, ja, jag fattar, jaha. Ja, så den stoppade ett New York-gästspel med, alltså,
dagen innan han skulle... För att Norén ändrar för mycket. Nej, inte Norén, det här var som... Nej, du gjorde Bergman. Parallell till Bergman, nu var det bara Bergman. Nej, jag började mixa ihop, förlåt, jag började tänka fel. Ja. Nej, jag fattar, jag fattar. Ja, det var ett exempel på det, ja. Ja, men då fattar jag. Ja, men du fattar jag, okej. Okay. Ja, jag flyttade iväg, jag flyttade iväg lite där, för jag tänkte på att det var ju en ganska intressant tanke också. Det kan man ju, skulle man ju kunna göra som ett skämt i någon film eller en pjäs, att man skojar om det, att någon säger det. Att liksom, nej men han skulle sätta upp, Bergman ville sätta upp, Norén satte upp Bergman, säger vi. Men Bergman... Norén börjar ändra så mycket så att Bergman drar sig ur och börjar sätta igång skandaler. Det är en rolig anekdot som man kan spinna på. Det är en rolig idé. Jag tänker att Moddesson som gillar Norén, att han är sån som skulle gilla den, det tanke. Alltså leken att man, att man låter... Det är, apropå Moddesson, han sa container. Okej, det är ett ord som kan dyka upp ändå. Men det är roligt hur både Agnes, container, Lukas, namnet Lukas... Det här med apor och det här med Moddessons bok som heter Apokrypos, den är lite som en så här förvirrad bok också som också hänger ihop med de här. Det är som att de, deras världar hänger, deras tankar kanske hänger ihop lite, eller att de är lite snarlika i sina tankesystem. Lite grann så har vi jobbat med den scenografin, där man kan kalla container, skyddsrum, allt möjligt. Alltså det, den här terminal, det luktar också så, va? Det här terminal. Den såg inte jag. Jag tänkte också begreppet terminal, att det blir, att det kan associera till en terminal, en flygplats. Det kan också vara en terminal, alltså som ett slutrum, slutet, va? Terminal, och att det där, jag vet inte. Vi gjorde de här stolarna, till exempel, om du har märket, de är som benknumpor. Att det ska vara lite som sitter helt på döden. Okej. Okay. Aha, jag fattar. Okej, okay. Ja. Men de här rösterna som han lyssnar på i väggarna där. Är det meningen att man som publik ska fundera liksom på att vad kan det där vara för djur? Eller alltså, är det lite av en del av verket att man tolkar, att publiken läser in, istället för att man förklarar som i andra pjäser att man kanske är mera... Så man kan tolka som att det är en psykotisk person eller att det är ett liv som pågår utanför. Som förstår. Man undrar. För jag kan bli nyfiken på just vad det var för ljud, vad var det för röster och sådär. Det är också en grej jag kan fundera på ibland. Är det också någon form av lite såhär, det där ska man inte... Liksom, det är inte meningen att det ska... Lekande barn. Ja, lekande barn, eller hur? Men det var, jag fick börja tänka på förintelsen, för jag vet att det kan vara Noréns grej. Att sen kom den här tyska sången. Kan det ha varit någonting om att det var tyska, att det var barn, att det var kopplat till det? Men det kan samtidigt vara något helt annat, eller hur? Du är inte ljudtekniker och sånt som har hållit på med det där, eller är det liksom... Men det kan vara någonting som Lars bara gillar. Gillar, ja. Ja, och jag tycker han är en sån person. Ja, det som jag känner så starkt att det är precis det. Jag menar att det, han tycker om någonting. Han kan ha hört någonting på tv eller kan ha kommit ett barnprogram. Han skriver ju mycket i dagboken saker som att han följer sin dotters bolibompa. Alltså det kan ju vara vad som helst. Det kan ju komma från... Han är ju så... Ögonen öppna överallt. Han är väldigt... associativ. Väldigt associativ, väldigt associativ. Så det är därför jag känner att det skulle mycket väl kunna vara Moddesson-fragment han har slängt in i pjäsen som en hyllning eller som en vinkning till. Jag vet, det enda jag hittat om Moddesson i Lars Noréns dagbok är att han säger Lukas Moddesson vill sätta upp 7-3 i Berlin, det kommer inte att ske, punkt. På en annan sida säger han att Moddesson vill hjälpa till med pengar för att filma den här 7-3 dokumentären där om Alexander, då ville han skjuta in med pengar och sen har inte jag sett mer om honom och då tänkte jag, kan det här vara en att han har han går ju på Renell, så jag menar, men det kan ju vara en fråga för att ställa till Norén, men jag vet inte, han är inte så mycket för, jag frågade Renell bara så där vet jag någon gång och då sa han att han inte så mycket för att prata längre om sina grejer och att han har, jag vet inte om det är så att han... Nej, han är inte så. Han vill, konsten är liksom för sig själv, alltså konsten är, han vill ta tillvara på det, någonting att han har det, han sin värld och... Han har sagt så mycket så att alla... Ja, det kanske kan räcka, jag vet inte, för nu fick jag nästan en känsla av att det kanske inte blir någon mer dagbok, att den där dagboken slutade med fragment och rann ut i någonting, och det kanske var, det är så mycket redan, det är så komplex och tegelsten av, den ser ut som en vit gravsten nästan, alltså det är nästan som att den är... Ungefär som att han menar på att ja, men det här har jag gett ut nu. Nu är det, kanske man har en... Han kan, jag vet inte, det kan ju vara väldigt privat och
Hade du, men är det någonting som är, har du hört nej, någonting om att han nej. Ska ge ut någonting mer i dagboksaktigt? Det finns inget. Vi bara har jobbat med. Ja, ja det, men, det är ju det som är det. Jag förstår det. Det är ju säkert bara man, det är inte såna grejer håller inte ni på. Vi träffas ju som bara i arbetssituationen. I arbetssituationen, ja. Jo, det blir ju som helt, det är som professionell. Alltså det är ju inget. Han pratar inte så mycket. Nej. Ibland pratar man lite om hans trädgård och sånt, för han är intresserad och sånt. Ja, lite grann sådär, men inget. Nej. Inget bra person. Nej. Förstår, jag förstår. Men nej, jag hade lite om mitt batteri. Jag har lite 5 minuter på mitt batteri. Kan man gå och ta lite gatubilder och sånt. Men det var kul att få det här samtalet. Jag tycker det kan bli intressant också. Att man får låta tankarna rulla. Att man får ha lite, vara lite nyfiken och sätta igång saker. Ja. Att människor som gillar Norén kan börja... Ja, men att man, inte, att man kan alltid undra och filosofera och fråga. Och vi kan ju fortsätta prata i något tillfälle. Och han Bobbo har ju har träffat på någon gång också att han filmat regiarbetet och sådär. Och det undrar jag också. Är det någonting som ska användas för en dokumentär? Eller är det bara för att Norén ska kunna titta på sitt eget arbete? Eller? Jag vet. Har ju han Bobbo följt? Ja, de för, ja. Ja det, det ser jag också. Lars Länge. Mm. Och ingen vet om vad som ska... Ja, min packning bara var det. Ja, så ska bli av det. Ja, precis. Ja, nej, det är inget man vet om. Nej. Och jag har frågat, och han har ju så, det är så stort material och det är så svårt att överblicka det. Och då handlar det ju om att man kanske... att jag skulle ha intresse av att just kunna själv få återblicka på... Att jag kan sakna den där stilla livet väldigt mycket och känna liksom att jag beundrade den mycket och att det finns inte så mycket, att jag tänkte nästan att gud det här borde ju filmas och det, det var så mycket detaljer på scenen och det var så mycket intressant som hände och jag tog in det så mycket och visst sitter ju kvar i mig men det är kul om man, men jag, han sa att det gick och kanske det är så svårt att plocka ut något. Men... Det är roligt att du gillar att det stilla liv för det var ju en väldigt... Och... blandade åsikter om det. Väldigt delat, ja. Och jag fattade inte den grejen. Jag såg det som ett otroligt konstverk som kanske möjligtvis passar in i, alltså som hamnar i någon slags att den blir experimentell eller den blir udda eller det blir någonting att... Det var verkligen speciellt att sitta i salongen där. Det var någonting att... Det var väldigt... Man märkte att den funkade inte alls för vissa. Mm. Och jag lyssnade på en podcast och då var det två tjejer, och yngre tjejer, och de tyckte att de ville bara att den skulle fortsätta och fortsätta. Mm. Så jag vet inte om yngre människor då kan... Mm. Jag pratade med Jesper som var statist och vi jätte också sån här coincidence att min pappa skulle boka en biljett till mig och det var i juni och det var sista föreställningen. Och sen så hade jag spärrat den bokningen på Arlanda så jag fick inte min plats på första raden. Och då fick jag tredje och då hamnade jag med Jesper och jag hade pratat med honom och frågat någonting om de här lagen som de var i statisterna då. Och sen gjorde jag lite research om att de i musik är många som var med i den pjäsen. Och Rufus, en kille, han träffade jag på Vita Bergsparken och intervjuade lite och ställde några frågor. Och, så att, och sen har jag sett att han har ju då att det är kopplingar till hon Ginsburg. Och hon satte ju upp en musikal på Adolf Fredrik som vi gjorde som handlade om regnskogen. Så det är som att man, jag plötsligt märkte att saker och ting samspelar och jag började titta på pjäsen på Dramatens bibliotek och ja, det har varit så mycket. Alltså. Och sen går jag på KB nu och läser, tar fram gamla grejer. Så det är mycket liksom, det är mycket. Det är mycket, men du, vad heter du för någonting? Dick Sandin, ja. Nej, och det finns ju många, tycker du att det är en okej, alltså, som när man tittar i programmet här och det står namn och sånt. Tror du att det är uppskattat att man liksom kan höra av sig och säga hej, jag är det här, jag forskar om Norén, jag gillar han så jag håller på att skriva en pjäs. Har du lust att dela med dig någonting? För det är en sån här social utmaning också för mig att jag kan bli sådär ibland att får man göra så här och det här sociala rummet och spelet. Att man säger hej, jag har sett den här pjäsen och har du lust att säga någonting om det här för att jag är så nyfiken eller... Ja. Ja, men det... För nu blev det så roligt att jag stötte på så här i farten. Det bara hände. Jag pratade med publik och frågade lite publikreaktioner och så. Men det är ingenting som du skulle tro var något fel eller att det skulle vara någonting att man... Nej, och många blir väl glada att man uppmärksammar. Jag tänker att det är ju man uppmärksammar någonting som... Alla tycker om Lars. Alla som jobbar med honom tycker om Lars. Jo, det har jag fått höra. Jag skrev ett väldigt långt välformulerat brev till producenten där och fick god respons och blev insläppt på rep och sånt. Och satte mig flera timmar för att just formulera mig så som jag upplevde att jag har ägnat så mycket tid åt så här och detaljer. Och det kändes som att det betalade tillbaka. Man är hängiven och han också, jag hörde fragment i Få igen där att det var så himla trevligt att jobba med Norén. Mm. Samma har jag hört om Moddison att det är så otroligt härligt att jobba med dem. Mm. För det är två av mina absoluta favoriter. Mm. Och jag tänker att de kanske kan mötas i min dokumentär.
Ja, men ha en jättetrevlig kväll och jättetack för samtalet. Och det är på återkommande, för jag håller på klipper och har lite idéer och så. Ja, okej, ha det bra. Hej. Tack. Och batteriet på att ta slut. Eller batteriet på att ta slut här. Nu gör vi en liten snabb. Måste få in modusen här bara.